framförallt den, men han sätter ju på, eller han har gjort det fram till nu i alla fall, satte på alla, så att jag typ haft det på alla också. Men nu har jag dragit bort allt på Viggen också, det ska bli kul att känna hur mycket annorlunda den känns. Det är därför som Grim Reapers inte har världens bästa rykte. Men nämligen folk som tyckte som uppmärksammade att inställningarna kanske inte var de bästa. Och Green Reapers var kanske inte riktigt helt diplomatiska i sitt svar. Ja, fast nu den här videon, han gjorde ju bara den här om dagen. Och den var ju faktiskt, han sa, han bad ju typ om ursäkt eller någonting. Den var ganska ödmjuk, men men sen man har ju vetat att de har inte liksom tagit allt seriöst alla gånger. Men det där var en sån där liten grej. Ja, oj där, shit, är det igång? Ska jag gå igenom? Ni har läst briefingen, eller? Ja, men vi kan nog behöva en refresher i alla fall. Ja, en liten repetition med det. Ja, målet är ju deras FARP, där deras helikopterbas. Den ligger en bit söder om staden Orchamchira. Mitt i skogen. Mitt i skogen, Och ja, planen är att vi ska förvandla den till kaffeved genom att släppa 3x16 bomber på den. Så vi lyfter härifrån, bana 07 som vanligt, går ut mot ettan, gör en gir upp mot tvåan, gör en gir till så vi siktar, sätter nosen mot trean. Och trean är våran ingress point där vi går in för attack så att säga, så då har vi nosen hyfsat rätt håll i alla fall när vi kommer dit. Målpunkt 4 med andra ord. Yes. Och då är det nog bra om vi ligger en bit bakom varandra, typ några kilometer eller sådär, så att vi inte spränger varandra. Men det är bra om vi är hyfsat samlade till punkt 2. Och sen samlar vi upp oss igen på väg mot femman. Nu fuckar jag upp starten lite grann. Ja, det är lite senare. Takt! Ni har ju waypointsarna på knäblocket. Shooter är klar för start. Ja, det är inte jag än. Ska vi se. Våra kära kollegor i tredje divisionen är på väg ut. Ah. Jag ser dem. Titta, här är han. Större fågel också. Börjar ni bli klara? Jag har redan rapporterat in. Ja, jag har lite till. Vad sa vi, B4 idag nu? Mm. Stämmer. Ahem.
Ja, vad ska man sätta? Ska man dra på en dyk? Eller? Plan, föreslår jag. Plan, okej. Okay. Flyga in lågt och så... Dra upp den och så, okej. Okay. Det finns luftvärnskanoner på målet. Okej. Okay. Uppfattat, Vision, ditt uppdrag blir att dra på dig i elden då? Men vars fan så? Ja, det är den där. Den står på planen. Så, ja, men jag tror att jag är... Hur mycket vill vi ha på bomberna egentligen? Spridning. Jag tror vi sätter ett stor spridning på dem faktiskt. Ja, just det. Vad kör ni? Vad ska ni köra? Jag kör 40. 40, så att säga. Ja, jag tror också jag kör det faktiskt. Jag hade tänkt mig 25, men lite mer spridning än nog värd för. Ja, faktiskt. Förhoppningsvis kommer vi in rakt över mål. Så jag tänkte, om jag ligger i mitten så kan ju tvåan ligga lite till vänster och trean lite till höger om själva målpunkten. Men redo att taxa. Trean är redo att taxa. Ja, då är det bara ettan vi väntar på. Ettan, taxa. Tvåan taxar. Det är taxa. Dash 2-1. Cobra ready. Clear to taxi to runway 7. Lyser upp min fina sida nu, Vision. Jajamän. Jag kan säga att de där hade då inga problem att få starttillstånd. De brukar inte ha det. Datorn är mer intresserad av att lyda ATC:n. Så att datorn brukar nästan aldrig ha problem att få starta sånt. Men datorn kan också vara besvärlig med att få att starta av den anledningen. Alltså att försöka tajma datorns take-off med mänskliga spelare är oftast ett helvete. Framförallt i single player, då spelaren oftast vill ha företräde till allt och allt. Ja. Är det någon av er som har radarn igång? Svar nej. Jag råkade tvärslå på den. Jag stängde av en gång. Folk med radarn igång får inte starta. Så, bromsar på. Bromsar på. Nav på. Nav på. Nav på. 3, 2, 1. Där. Åh nej. Det har varit en nätverkseffekt. Du hovrade, du lyfte typ på 10 meter. Men nu är du ner igen. Kör du roterar. Jag roterar. Oh, vad hände där nu då? Redan så är den känslig, men vad konstigt. Ja, den känns helt annorlunda. Det blir spännande. Jag kör efter inställningarna som finns i Chuck's guide. De har fungerat väl för mig i alla fall. Jag går ner på ettan. Tonet. Ska komma kappa där. Hur låg inflygning ska vi satsa på? 100 meter. Åh, jävla högt. Ni kommer ju efter när det brinner och sådär, så att ni behöver kanske inte ligga så... Varför kommer jag inte kapp? Jag är ju zon 2. Men du, har jag... Ja. Är du ställen ute? Nej. Kan jag gå ner till mil då? Jag fattar att 20 går ner till mil. Tänk också på att du borde ligga lite under mil också. Ja, jag går upp i 3 ett tag.
bränsle brukar ju sällan vara problem. Men du, den har blivit känslig, jävlar. Jag ligger kvar på den här kursen tills trean har hunnit i kapp. Jag fattar inte. Jag inser att jag har hunnit i kapp lite för effektivt. Kan jag använda och finjustera med bromsarna? Nu kommer han också. Oj. Med shit. Jag ser honom. Det är väldigt svårt. Går vi in mot brytpunkt 2 då? Nej, vänta tills han kom. Aha, okej. Ja. Tills trean är i ordning igen. Svänger vi nu så kommer inte trean hitta oss. Men där är ni. Är navigationslyset igång och allt? Åh, jäklar vad det går ruckigt nu. Ja, det var... Ja, du ligger i alla fall min klockan 10. Nej, jag hade er. Nej, jag ska se. Du behöver bara titta utåt vänster så ser jag. Ja, där. Jo, nu kommer. Ja, nu passerar du under mig. Ja, yes, jag hakar på dig. Så. Jag vet inte om det var en glitch, men det såg verkligen ut som att du verkligen stod på ändan i ett försök att bromsa. Nu går jag ut mot brytpunkt 2. Det är skön, var försiktig. Jag spanar. Jag hoppas du såg det där. Nej, jag kollade på Erik där. Kolla lite efter rote 2:an också, är det bussig? Erik, du ska vara väldigt glad av att du såg det där, men helt plötsligt ser jag bara liksom hur Vision glider fullständigt in i min flygväg. Och helt plötsligt så inser jag liksom att han är lite väl snabbt på väg in. Och samtidigt måste jag hålla koll på personen som är framför mig. Så. Ja, det är löst. Men jäklar vad det är svårt att komma ikapp. Jag måste typ ta zon 1 igen. Jag ligger bara 550. Ja, men zon 1 får man stötta mig ibland. Det får man göra när man alltså, ligger i snacka om att det känns som att vi blivit lite ringrostiga trots att vi inte flugit på... bara för att vi inte flugit på några dagar, liksom. Så, nu ligger jag på autopilot på den här höjden, så nu ska det inte vara några konstigheter. Ja. Nej, jag skulle ha provflugit efter den här inställningen, känner jag. Den är extremt känslig just nu. Shooter autopilot mot brytpunkt 3. Ja, jag lägger mig. Till vänster. Ja, du ska inte ligga på autopilot till brytpunkten, du ska ligga i formation med mig. Nu. Alltså, jag skulle ju göra det, men det är någon jävel som har snott min plats. Är det det? Är inte det? Okej. Okay. Ska vi ta bitar eller? Ska jag gå höger? Nej, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in! Nej, men jag gör inte det. Bakom dig. Fan, vad ni bromsar då? Nej, jag ligger i konstant hastighet. Jag lägger mig till höger. Alltså, din senaste fartutropning var max mil. Så då höll jag mig till det. Jag sa 5,50 på mätaren. Ja, jag är säkert... Jag är till och med uppe i 5,90 nu. Kan jag inte bara skjuta ner Vision så... Ja, jag slår av belysningen. Jag fattar att Shooter slår av belysningen. Nej. Man ser direkt att ni... Vision under dig, typ. Sakta ner och så går ner lite. Ja, jag sakta ner. Det där med belysningen, jag måste fan mappa de knapparna, tror jag. Det avtecknas väldigt fint mot himlen, Vision. Ja, det är en fin soluppgång. Eller vad var det? Var det sugen av någon?
Nej, 8 på morgonen. 8 på morgonen var det, just. Nu måste jag efterfråga shooters intentioner här, höger eller vänster? Ja, höger, okej, okay, eller? Jag går in till höger om airfix. Ja. Yeah. Okej, okay, ta vänster. Vad fan har jag ett igång i rad här? Shooter har visuellt på brand klockan 1. Shooter låser höjd och saktar in lite. Det här skulle ju kunna gå hur dåligt som helst, känns som. Med tanke på hur annorlunda planet känns för mig just nu, så... Det ligger en väldigt spridd flang V här nu, så... Ja. Lite... Ja, men det... så innan andra världskriget här i taktikstatus. Detriment och Sumus. Efter en dag med tur, ja, så är det kul att se på den alternativa Viggen-gruppen. Jaha, alltså det är lite som när jag en gång gick i en skola som hade ordet med behandling i. Väldigt bra behandling måste jag säga så här i efterhand, men jag tyckte det var inte kul då. Flyger han, Danne? Flyger han DSS också nu? Nej, han flyger en annan simulator. Ja, jo, jag vet den där på. Det är han som jobbar med en liten sämre simulator. Ja, typ. Nej, men jag tänkte... Handsken är kastad! Ja. Vi får se vad Danne har för comeback på det. Jag väntar med spänning på ett mer eller mindre flame war här nu som kommer starta. Men det finns ju inget track IR till den. Nej, just det. Jag flög faktiskt Novel Airstraken simulator i Gävle. Och där hade de löst det genom att, för det första var det hela relativt omslutande, men också om du tittar i backspegeln, då hade de satt upp en liten miniprojektor som avhandlade backspegeln. Det var jävligt coolt faktiskt. Då, och när du fällde in landningsstället också, det var extra coolt. Du kände liksom en bump. Då hade de faktiskt modellerat det, vilket många drakenpiloter i början tydligen inte ens reagerade över. Därför att det var liksom så vant för dem att det skulle hända. Jag vill bara meddela att jag uppnått... Detrimentosumus säger bara... Jag hör dig, Erik, så jag kan bara anta att någonstans så är det gruvlig hämnd som planeras. Jag skulle vara väldigt försiktig om dina prisbelönta IPMS-modeller i framtiden. Jag säger ju bara det. Men att han vill stjäla min fina jaktviggen. Eller förolycka den. Alltså, vi kan väl ha den på sitt kontor säkert. Ett riktigt manligt flygplan på Saab för en gångs skull. Min tidsnedräknare säger 130 sekunder till nästa mål. Ja, det är nästan så jag ser vad det har för nummer på vingarna. Lite för... Alltså så länge inte ryssarna ser vad vi har för nummer på vingarna. Det känns lite som att det är en sån där grej vi borde ha skrapat bort innan vi lyfte. För att förneka fienden information. Jag tänkte faktiskt vid tillfälle göra nya texturer där de där är övermålade lite slarvigt. Ja, just det. Oh, jag har perfekt formation med dig nu, tycker jag. Personligen, om jag får tycka. Ja, det ser rätt bra ut. Bra. Är det shooter som är lite vilse där borta? Jag är inte vilse, jag ser det helt och hållet.
Det är bara det att när Eriks bomber faller så vill inte jag ligga i hans kölvatten. Nej, nej, men det är ju bara, det är lugnt. Jag accelererar ifrån er när det är dags. Så, då är det alldeles strax B3. Åh, nej. Jag var ute och tog bilden. Så. Gå in mot B3. Jesus, och den var brant. Ner på låg höjd. Ja, förlåt. Så nu är det every man for himself. Okej. Okay. Då gör vi så. Och så går vi upp i hög hastighet, eller? Ja, vad är det? Mach 09 eller något sånt där, va? Så. Oj, där B3 är nära. Hur långt är det mellan 3 och 4 ungefär? Nej, det är bara någon halv mil typ. Right, min navigationsdata är inte världens bästa just nu. Målpunkten verkar ha förskjutit tack vare lilla flygning där tidigare, men vi får göra vårt bästa. Så, går mot M4. Jag måste sätta ansch. Nej, ansch. Nej, det verkar funka. Bra. Oj, är vi redan här? Fällda. Nej, jag missade. Jag har inte fällt den. Jag måste gå om. Ah, fan också. Du fällde för tidigt. Jag har lyckats gå över till jaktrobot, så jag har lyckats få iväg en jaktrobot och inte någonting annat. Ah. Jag kommer runt. Jag kommer också gå runt. Jag har i alla fall visuellt på målet, så allt är något. Svaren där nu. Där. Okej, okay, går igen på nytt. Vadå, har inte du fällt alla dina bomber? Ja, alla bomber kvar. Jag får inte iväg mina bomber av någon konstig anledning. Alltså, vanliga bomber ska vara inställda på plan, eller hur? Ja. Mm, de är inställda på plan. Jag får inte iväg dem. Så de fälls inte. Ja, fy fan. Jag gjorde snygga kratrar på vägen fram till. Ja, det där var ingen bra fällning. Och man kan ha siktlinjesindikatorn på AMF, eller hur? Där! Nu går de iväg. Det gick för långt. Ja, bra träffar. Shooter registrerar bra träffar i målet. Jag går mot femman. Värdelösa träffar för mig. Arg jag blir. Tjur går mot femman. Ja, det var värdelöst. Jag tror att mitt problem var att jag försökte fälla bomberna i planflykt och inte i en dykning. Men så fort jag gick in i en dykning så hade jag inte. Gick de iväg? Jag lyckades fälla dem i planflykt. Då har inte jag en aning om vad som kan ha varit fel. Det börjar man får inte röra på sig samtidigt som man flyger. Man måste verkligen flyga rakt. Jag tror jag blev lite desorienterad över hur nära det var. Alltså jag var inte beredd på att den skulle dyka upp så fort. Även fast jag tittade, alltså, man såg 5 kilometer, men 5 kilometer är typ under siktlinjesindikatorn nästan. Ska vi testa att köra om? Nej, men vi kan väl ladda om i så fall. Ja, jag föredrar i så fall att vi laddar om och anfaller målet igen. Inte att vi kör om uppdraget. Nej, precis. Vi att jag kör om uppdraget bara för att vi inte fått det
resultat vi vill ha. Det tycker jag är lite fusk med tanke på att allting förs vidare. Så då är det bättre att vi istället bestämmer oss för att vi ska genomföra ett nytt anfall. Okej. Okay. Ja, men vi testar. För då riskerar vi ju ändå flygplanen, så att säga. Ja. Ja, men det blir lite rollspel. Jag tänkte, det här, hur är det man ställer in den här banagräns och det där? Visst är det någon kod för vår bas? Ja, men den behöver ju bara trycka på mål så är den inmatad redan. Ja, den ja, just det, då trycker ju den tror jag såhär. Jäklar, var den nos upptrimmad nu när bomberna är borta? Ja, samma här, jag trimmade också om för bombblasten. Så. Och. Shooter befinner sig 3-5 från B5. Ja, jag är en mil framför dig ungefär. 900 km i timmen. Jag är lite långsammare, men inte mycket. Så, då bryter vi av här, tror jag, ska vi säga. Nej, men det var lite surt att jag råkade komma åt fel knapp och få iväg en robot 24. Det kunde varit värre, den kunde ha träffat någon av er. Jag såg någonting gå iväg, jag tänkte ropa liksom. Jag började fundera, har de luftvärnsrobotar liksom? Men det hände ju ingenting där, alltså det var ju ingen eldgivning. Det kanske, de kanske tog skydd till att börja med. Visuellt på en Viggen som rör sig mot land. Det är nog jag det. Jag kan tända belysningen. Ja, jag har redan belysningen tänd, men jag rör mig mot B5. Ja, det är samma här faktiskt. Jag tänder också belysningen. Fortsätter mot B5. 10 km klar. Testa på det. Kilometer. Dock så är jag ju väldigt mycket för att alternativa Viggenflottiljen blir vårt officiella teamnamn om något. Jag tycker faktiskt om det nu när det har växt lite på mig. För det sammanfattar vad vi gör så himla väl. Ja, Airfix på final. Kul över till landningsläget. Jag går över till landningsläget, 3-an. Shooter har visuellt på Airfix. Har vi lyxen av en upplyst bana eller hur blir det? Vi ska se. Eller tror jag vi har väldigt mycket lyser rakt framför oss igen just nu. Mycket lyser så att min kvarvarande robot gärna vill sticka åt det hållet. Couple Eddie, Dodge 1-1, inbound. Dodge 1-1, Couple Eddie, fly heading 269-42, QFE 29.86, runway 07, to pattern altitude. Couple Eddie, Dodge 1-1, request landing. Du följer ut ställ och kommer in efter Airfix. Airfix, du kör en overhead break eller? Nej, jag tänkte jag går direkt in. Där. Jag måste nu göra en break, jag har banan i sikte nu. Kom lite. Jag ligger också lite väl högt upp inser jag, men jag kan nog konvertera rörelseenergin vid närmare eftertanke. Hoppas jag. I alla fall. Där ser jag en passerar. Ja, det är inte jag. Jag ligger efter dig. Dodge 1-1. Couple ready. Check landing gear. Runway 07.
De är inte sådär jättevälkomnande med lysen. Nej, men jag har visuellt i alla fall. Jag ligger bakom dig nu. Behöver nog lite mer angle of attack, men lite mer gas, men resten ser bra ut. Försöker få visuellt på dig, shooter. Jag ligger... Några 100 meter från banan, men det... Okej. Okay. Ja. Jag är på väg ner, så... Ja, jag går in. Perfekt, nere. Du kan absolut påbörja inflygningen. Shooter nere. Är du shotar igång? Där, just att försöka kämpa mot den där reflexen, att när reversalen har gått igång så är det ju så jäkla viktigt att man gasar när man vill bromsa. Det är, lite, det är en sån där intressant effekt. Men shooter är nere på marken i alla fall och du borde vara klar att landa. Vad sa du? Jag fick se av banan. Vision på final. Tror du kommer vara av banan om bara en sekund, så... Att ignorera det, ja, du kommer kunna landa. Hej, Airfix. Hej. Reversatorn är ju härlig. Den är ju det. Vad är det för miffon som parkerar bak och fram? Ja, jag tror aldrig vi har lärt oss att parkera riktigt. Det verkar som det bara var en som kom hem ifrån det där uppdraget som de flög på. Oj då. Så är den här jäkla... Alltså egentligen, man skulle nästan vilja landa efter första taxiavfarten, för det tar ju evigheter att rulla dit. Här, så nu. Inga punkteringar eller grejer. Nej, jag kan inte ha. Fan, hade jag tror mig, du märker om du har det. Om det helt plötsligt börjar vara väldigt mycket ljusare kring ditt flygplan, så har du antagligen en punktering. Om du tänker dig nu tändas 1000 juleljus, tänk dig som att det finns ett tomt bloss i närheten, då har du på. Ja, jag har sett det på dig. Ja, men det är därför jag informerar dig om hur det ser ut. Jag har gott om erfarenhet. Ja. Men jag är faktiskt rätt glad över den där landningen. Den här landningen var inte fel alls. Ja, det är bra. Kom igen nu då. Den här parkeringen var dock lite väl haft. Så nu. Ja, det var min med, men... Ja, alltså jag försöker ju... Så, då ska vi korrigera lite saker. Fixa. Request rearming. Copy. Shooter fixar beväpningen först och sen bränsle sekundärt i väntan på vision.
Men jag kommer behöva fylla på bränsle med tanke på att jag ligger på någonstans runt 50%. Ja, det är tanken också. Ja, jag ligger på 100%. Jag ska bara se till att de hänger på bomberna alltså. Ja, det här är lite svenska flygvapnet turnaround time ändå. Jag tar bort mina robot 24 och så får det bli bränsle ovanpå det. Request rearming. Jag menar, det är inte lönt att de ger ytterligare robot 24 att skjuta iväg på ingenting. Men jag lever ju upp till mitt callsign i alla fall. Vars är rearming? Jag hoppas det är ryssen ni bombar, för som det vore ju om eran aktion hjälper Putin ta tillbaka landet. Putin, han är ju bara KGB-agent i Ryssland. Nu är det faktiskt Bordovien vi bombar. Jag svarade Putin, vad har nolla med KGB med vår aktion att göra? Våra landningar är godkänt i alla fall. Och de av vem? Av den enda person som har den erfarenheten att yttra sig. Måste man återkalibrera CK:n eller? Kan det bli någon avdrift? Ja, det kan det bli. Jag får inte ha mer än 2 minuter på marken helst. Jag slog över den till beredskap. Men man behöver inte trycka in 90-99 igen. Nej, jag tror inte. Jag brukar göra det i alla fall för att liksom ställa. Det brukar faktiskt fungera ibland. Ja, jag tror inte den har drivit bort. Tjur stänger huvuden snart uppe på 100%. Sista siffran där, om man har den på aktpost, ska väl vara avdrift i kilometer, tror jag. En i så fall. Det är ja, 2. Kan jag testa vad som händer om man kör? Ja, okej. Okay. Jävla, ska vi se. In. Så. Alltså. Rearming complete. Tjur är klar för att taxa. Bomber, inga robotar, full bränsletank. Ja, då väntar vi bara på 3:an. Tre är klar att taxa ut igen. Han taxar. Han taxar. Just det. Han taxar. Glömde ställa om siktlinjens indikatorn. Hoppas att saker och ting inte har förvärrats. Det borde vara något problem med den saken. Hur kör ni den här brytaren under klockan, den här som är radarhöjdmätare och LD? Jag står på LD. Jaha, ni gör den då. Men det är väl bara, den går väl automatiskt över till radarhöjdmätare på... Ja, den visar ju höjden, jo det gör ni. Går ni i position? Tre position, går till nav. Tjur är klar i nav.
3, 2, 1, 0. Roterar. Hamnar bakom shooter fick. Jag får kast. Oj. Livsfarligt då. Ja, jag fick också kast från Airfix, så du gott sällskap där. Jag går ner till ettan på eftersprängkammaren. Shooter ska passa på att ta en titt på sitt agerings-ben. Så, nu borde... Sorry Airfix, jag råkade dippa förbi det, men jag går ner i max mil tills du har passerat. Alltså den verkar inte vilja gå automatiskt, jag måste sätta manuellt. Vad går vi mot, tvåan eller? Ettan. Nej, ettan. Ettan. Den här gången här borde vi i och för sig försöka bryta i tid, så att säga. Ja, är alla med eller? Jag är med. Jag har er visuellt. Jag är uppe klockan 9. Jag ser dig. Jag har också Airfix i sikte. Airfix, du kan stå över till Maximil nu. Så att du inte kommer för långt fram. Så, nu börjar man mig. Ja, då går jag ut mot B2. Ja, nu ställer den om automatiskt. Haka på i svängen. Jag minns ställde ju om till E1 av någon anledning. Men jag ställer om manuellt till B2. Det brukar väl indikera att man är i någon sån här uppdateringsläge, va? Tror jag. Möjligt. Jag och CK37 är inte vänner. Alltså, jag har tappat bort ett namn. Min trackar yard klockan 3. Jag ser igen, min trackar yard dog precis. Där, okej. Jag har det. Okej, ska vi... Vision! Ja, men då, nej, men fortsätt on mission bara. Fortsätt on mission. Ja, vi kommer ju gå ut på rökkurs nu, så... Där, tjusigt. Nej, men jag är tillräckligt van att flyga utan track IR, men det känns fortfarande som någon har limmat fast den. Ja, men fick du så där nu? Det var ju skitläbbigt alltså, det var inte kul. Nej, men alltså jag flög ju i princip ett helt år in utan track IR, så jag är ju lite... Jag betraktar mig som lite mer van på ämnet. Ja. Men det är lite synd för videon också, därför att vi... Track IR gör så mycket för... tittarna. Ja, det gör. Då håller flickvännen på att mobba mig för att vi är så dåliga. Skärpa er! Ja, ni får träffa mera bomber den här gången. Ja. Alltså, det må vara att det tog mig några försök att få iväg bomberna, men mina bomber träffade. Era framgångar är mina framgångar, mina misslyckanden är era misslyckanden, okej? Okay? Så är det. Hon måste ju vara nöjd med att vi kan flyga hyfsad formation idag. Ja, det ser ju rätt bra ut faktiskt. Jag tar ut lite mer åt höger så att jag inte hamnar rakt i jätteblås. Mitt navigeringssystem är fortfarande bäng. Så jag får förlita mig på visuell navigation. Ja, mitt verkar vara rätt okej. I form av att faktiskt följa efter. Alltså jag tror att en del av problemet är att Jag tänker så här att
om vi kommer fram dit och jag inte hittar målet. Utan målet lär ufri röka en hel del, tycker man ju. Ja. Men om det är så att man inte kommer in rätt, då går jag över till dyk och så går jag upp på höjd och sen gör jag ett dykanfall. Nu har vi ju varit där en gång, så nu har man ju bättre koll på målområdet också. Ja, det är ett rätt stort målområde. Det är inte som några fordon på en väg, vilket vi ska tala tyst om. Nej. Ni har ju fått spaningsbilder dessutom. En SF-37 har ju flugit lågt förbi där igår kväll och plåtat. Men spaningsbilder kommer flyga förbi där igen och ta mål. Den har redan tagit bilder och postat dem. Det sorgliga resultatet i mässan. Den skickas med MC-ordonnans. Husqvarna. Ja, vad hette de? Nej, Husaberg var det för fan. Husaberg. Minns du dem? Shooter ligger lite till i formation, men korrigerar. Jag såg det, det låg jättesnyggt där och så helt plötsligt så... Lite för snabbt. Ja, det är som att man får ståpäls alltså. Speciellt med den här solnedgången. Alltså. Eller soluppgången. Sorry. Ja, jag släcker ner. Nej, då var det släcker också ner. Behöver inte släcka ner om du inte vill. Nej, men jag har släckt. Jag hade god trim, så att... Ja, just det, jag är ju något lättare än vad ni är med tanke på att jag inte har några jaktrobotar ombord. Just det. Vad var det du tog istället? Ingenting. Man kan inte hänga något annat än robot 24J. Alltså, det är lite intressant just på de här yttre balkarna som robot 24J hänger på. Därför att det krävdes AJS-uppdateringen innan robot 24J kunde hängas där på attackviggarna. På jaktviggen så hade man justerat det tidigt nog, men under den längsta tid så var AJ-37-erna, det enda de kunde hänga där, det var Robot 28. Och Robot 28 var fullständigt skräp. Det var liksom, de flesta piloter flög hellre utan robotar än bara Robot 28. Och det är faktiskt lite tråkigt att de inte har lagt till Robot 28 till viggen bara för att det vore roligt. Attackviggarna skulle som sagt bära Robot 28, men det gjorde de aldrig för Robot 28 var så dålig. Alltså påminn mig, vilken var det? Var det en hemmagjord variant eller var det inte något Falcon? AIM-4 Falcon. Robot 27 var ju också AIM-4 Falcon. Den fanns på drakarna och den var radarstyrd. Mm. Men den var åtminstone lite bättre. Men... Ja, det var ju någon så här, det var väl en variant av deras, de hade tagit fram en kärnvapenbestyckad Falcon. Mm, det var någon så här Super Falcon. Och det var den svenskarna tog fast utan kärnvapen då. Men den roboten, alltså nu kan jag bara jämföra med en annan simulator, men i den, eller i flygspel, inte simulator, men där så är den roboten faktiskt rätt hyfsad, men man måste fortfarande liksom leda roboten hela vägen. Nu kommer jag mot B3, så då kommer jag dra på och gå ner. Uppfattat, dra på och gå ner. Dra på, höger, gå ner. Tjusigt. Förlusten av Track IR märks av, men... Så.
Vision, tänk på att jag ligger under dig nu. Shit. Uppfattat. Jag är helt kokobello på... Satan, den ställde inte om automatiskt. Där, ska jag se där. Jag gick in på full fart för fort. Jag går in i anfall, har solen i ögonen däremot. Där, nu jävlar, har gott läge tror jag. Shuler har tappat visuellt på målet. Shuler har visuellt på målet igen. Jag går över till dyk. Shuler går över till... Bomber fälla. Uppfattat. Jag är beredd att inspektera resultatet. En träff fick jag i alla fall. Väldigt mycket skog är nu borta, Vision. Jag ser den här, de var sena. Satan, ja. Jag väntar Airfix anfall och sen går jag in som nummer 3 då. Airfix? Yes. Anfallet är ditt. Uppfattat. E5. Jag går ut till havs för att lägga mig utom räckhåll för luftvärnsrobotar. Se till när du har gjort ditt anfall så. Bomber fällda. Uppfattat, jag ser dem. Rakt över plattan som ligger in mot land. Uppfattat, Shuler ska bara... Yes, Shuler har... Jag går ner på... golvet. Tog flåghöjd. Hemåt mot B5. Shuler ligger i plan. Brassar på, sparar inget bränsle. Fällast. Ja, varför lyser inte den förresten? Eller kanske är för jag har gått över till nav. Bra träffar. Transonisk. Nej! Det var nära. Fan. Fick en sån magtattack. Tror du går ut över havet? Jag kommer ligga på full burn tills dess att jag är feet wet. Jag skulle bli väldigt förvånad om det där gänget vill fortsätta använda den där helikopterplattan om jag ska vara helt ärlig. Airfix kom mot B5. Tror du ställer in centralkalkulator 37 på B5. Alternativa Viggenflottiljen. Eller? Mer eller mindre. Läste du Dentimeter senaste kommentar eller? Nej, men jag gissar att han har kommenterat någonting syrligt med tanke på att du garvar. Han skriver... Bäst hittills. Fin soluppgång eller är den på väg ner? Är det morgon eller kväll? 2. In över målområdet. En fäller inte. En tredje spontanskjuter, en IR de fått in i luftrummet i eget förband. Don't ever change. Jag vill för ordningens skull rapportera att jag... Under båda anfallen visserligen krävde lite mer tid på mig, men fick in goda träffar båda gångerna. Let the record state. Mina bomber träffade målet. Nu ska jag bara landa också. Det är där den äkta utmaningen ligger. Jag är 10 km från B5. Shooter är 40 km från B5, förutsatt att mitt navigeringssystem är att räkna med just nu. Uh,
Ja. Tre startar kaffebryggaren. Låter bra. När vi kommer fram. Där ska vi se. Jag går mot... Så, går mot bas. Jag inser att han kanske behöver sakta in lite. Jag ligger så någonstans runt Mach 8,3 och det kan vara lite 0,8. 8,3 det är. Det är inte dåligt för en Viggen. Nej, det är ju inte det. 0,8, vilket kanske är lite väl snabbt. Vi känner bana i sikte, går in på final. Jag har också rätt dåligt med bränsle, inser jag. Jag har gott om bränsle. Nu är jag på 35% och jag håller på att bränna av lite. Jag har typ 46% kvar. Ja. Alltså jag brände så mycket under anfallet så. Det är faktiskt lite intressant. Just bränsle är en sån där grej som jag sällan till aldrig har ett problem i just Viggen. Nej, precis. Double Eddie, Dodge 3-1, inbound. Ja, där hade vi Airfix i alla fall. Han var bara lite högre upp än mig. Fly heading 249-46, QFE 29.86. Jag tar rygg på dig då, Airfix. Double Eddie, Dodge 1-1, inbound. Du borde känna dig trygg med det efter senaste landningen om inte annat. Dash 3-1, cleared for visual, contact tower. Dash 1-1, Cobaletti, fly heading 1-1-2, Fort 1, QFE 29.086, runway 07, to pattern altitude. Shooter har visuellt på banan. Dash 3-1, Cobaletti, check landing gear, runway 07. Visuellt på Vision. Hur föll ut ställ? Där landade Vision. Vision nere. Double Eddie. Dodge 1-1. Request landing. Dodge 1-1. Double Eddie. Clear to land. Runway 07. Jag reviserar knappen så att... Det är så jäkla mycket rullbyte. Airfix verkar gilla att störa upp luften på den verkar.